på er allihopa och välkomna till en ny video. Jag startar videon här nu hemma. Jag har precis kommit hem från jobbet. Och det vi ska börja med att göra är att åka upp till stallet och ge hästarna lite eftermiddagshö. För nu är klockan typ 5:30. Sen efter jag varit i stallet och bara gett hästarna hö så ska jag åka upp till Lagnäs och hjälpa Gustav och Sebbe lite med 7:45 eller 9:45. Vi har fortfarande inte kommit fram till. Eller jag kommer inte ihåg vad det är. Jag tror det är en 7:45. 9:45. 7:45. Det var väl en 9:45 eller? Det sa du. Men jag visste ju inte vad det var. Och de håller på med den och har även beställt lite grejer till den. Så jag tror att jag ska hinna komma till idag. Och det jag ska hjälpa till med är typ att städa. Vad ska vi göra mer? Ja, byta däck. Alltså det, vi har ju hur mycket som helst att göra. Så det jag kan hjälpa till med ska jag hjälpa till med. Men nu först drar vi upp till stallet. Är det någon här? Hej! Hej! Snöre? Ja, något enormt. Jag ska precis dra upp till stallet. Filmar inte på mig? Jo. Och stallet ligger typ 500 meter, 1 kilometer ifrån där vi bor. Men vi har hästarna här nu och de har varit här i flera år. Men vi håller på och bygger även ett stall hemma på gården. Så tanken är ju att de ska flytta hem så småningom när det är klart. Så det är 3 boxar, 1, 2 och 3. Och så är det en sadelkammare och en mellanbom som vi kan säga. Och så är det höskulle. Det här är det roligaste du vet. Ja, det här är bland det bästa jag vet. Alltså. Med att ha häst. Ja. Framförallt är det så jämställt också i vårt hästägarskap. Men då lämnar jag dig här då. Så ska jag åka upp till verkstaden. Jag är i alla fall på väg upp till Agnäs och mamma är kvar uppe i stallet för hon skulle mocka och fixa lite hagen. Men jag behöver verkligen åka för nu har klockan blivit så himla mycket. Anledningen till att vi inte har filmat så mycket på sistone är ju att dels så jobbar jag och Oliver. Oliver är ju 1 år yngre än mig så han är 03 och har fått jobb på Active Production heter det. Och så jobbar jag på distriktsveterinärerna så jag jobbar ju heltid där. Och då har man inte så mycket tid över för när man kommer hem så ska man laga mat, man ska göra allt så här tråkigt och sen har jag ju hästarna då som tar väldigt mycket tid. Så då blir det att YouTube kommer lite i sista hand för att man hinner inte med, man kan inte prioritera. Sen finns det inte så jättemycket roligt att filma den här årstiden. Det är typ nu som det börjar bli mer grejer som vi kan göra. Det var en dålig ursäkt. Det finns inga ursäkter. Vi har bara dåligt med tid. Och Gustav han går ju i skolan. Hoppas i alla fall. Vi har lite grejer inbokade. Vi ska exempelvis till Gamleby gymnasiet på ett så här öppet hus eller det grönt veckoslut i maj. Det är lite kul. Det kommer vara en EPA-utställning på skolan som Gustav och kanske jag ska sitta med i juryn och bestämma lite olika kategorier på EPA-traktorer, vad vi tycker om och sådär tillsammans med andra jurymedlemmar. Sen är det Elmia, det är den som kommer närmast. Det är nu i april. Och nu är jag nästan framme här i Lagnäs. Så då ska vi kolla vad Gustav och Sebbe gör. Ja, jaha. Känner igen de här då? Gör det? Från vad? Från min D24. Är du dum i... Men är du helt trög eller? Du är för fan M-kartan för dem. Det är ingen likhet alls. Jag skojar! Tror du att det där är... Det gjorde du inte alls. Jo. Från min röda epa. Vilken röda? Vilken röda? Jag har bara 2 epa. Det här är Mame Juventus, sådana pappa hade på sin 240. Jaha. Kolla. Nu ska jag laga lite rost i trösklarna. Eller ena tröskeln för att det är rostigt. Och de innan har lagat det med fogskum. Isolering. Ja, först isolering sen fogskum. Men den har inte svetsat här. Det är bara lim.
Eller fogbajs. Varför kan vi inte bara göra det bra från början? Där kommer det. Vad gör du? Filmar inte nu. Jag blir så ledsen om du av. Nu ska jag ta det här mätinstrumentet och mäta hur mycket jag ska kapa på tröskeln. Eller hur mycket jag ska kapa ut. Hur mycket plåt jag ska kapa ut till tröskeln. Okej, då mäter jag här. 32. Då kommer jag ihåg. Kom ihåg 2 och 9. 2 och 9. Tja. Tja. Är det kul? Nej. Nej. Har du körkort? Ja, du, ja. Nej, har du? Ja, då. Grattis! Du har precis tagit körkort. Ja. Men vad kul, ska du ut och köra ikväll då? Ja. Fan, vad kul! Får man gratulera? Tack, jag sade upp idag, gjorde jag. Nej, vad kul! Jag filmar. Grattis, Linus! Tack! Snygg frisyr, Leon! Det är inte kvar. Jag är också lite. Linus, kan du inte visa bilen då? Mm. Är det en Volvo, eller? Ja, V70. Hej, det är han Linus från Mångle, hej! Oh. Det var någon som hade sagt det. Va? Ja. Var inte du då, Leon? Det var han som sa bara. Var känner du Linus från Mångle, hej? Ska vi gå ut och kolla på dem? Okej. Men. Jäklar, alltså vilket interiör! Tjena! Läffa! Ska du in med din bil? Ja. Nu ska jag bocka plåtbit i min bock. Pennan funkar 1 centimeter, så stor den slår. Nu kan vi inte fortsätta så mycket mer idag för att vi behöver ha hem bromsar och bromsbelägg, en styrlig, bromsok, bromsbackar, skivor, remmar från Åby biltillbehör, och det kommer imorgon på förmiddagen. Det är fan jävligt bra. Ni beställde väl idag eller? Ja, sent på dagen. Om vi hade beställt vid 8 eller 9 typ, då hade vi fått det till lunch idag. Och idag har vi tagit den bromsarna fram, kopplat om luftfilter, och därför satt det turbo på den och inte cooler och skit. Och så har vi fixat, börjat på tröskeln och sen lossat på bromsslangar. Vad har vi gjort med? Satt dit difflocket, och så svetsade vi diffen igår för att den var sprucken. Sedda då, vad du gjort? Ja, så nu ska vi stanna upp lite här och fixa i ordning så att farsgubben blir glad. Så får vi fortsätta imorgon bara. Torsdag, fredag. Onsdag vecka så är det ju 7 dagar. Och sen torsdag, fredag, sen lördag, Hjelmia. Så ni har ju 7 dagar på er. Oj. Nej, vad fan säger jag? 9 dagar. 9 dagar. Och då ska man vara besiktad och snygg. Ja, men filma mig inte, det är inte så jävla kul att se mig. Nej, det är kommentera om jag är jättecool, jättestark, jättebäst, har mest pengar, bäst i hela världen. Alltså kolla, regnbågen här, PRU. Jag tycker vi ska skriva dit 2T. Brutt. Alltså så jävla tråkig det. Nej, den här ska vara kvar. Nej, så jävla vad ska han den till? Vafan, nu får vi för fan. Kan man bara knäcka av? Okej, vi tänker att vi rundar av videon här. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Och det kommer mer videos på när vi håller på med ja, den här bilden. Ja, jag tänker att det blir som en liten serie som ni får följa med. Och imorgon kommer ju grejerna, så jag tänker att vi ska filma då när de sätter dit bromsar och alltihopa. Unboxing video! Nu är det dags i alla fall att städa och be oss hemåt, för klockan är 8:50. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon, så hörs vi i nästa video. Hej då!